Sessa är inte så himla sugen. Det blir en svartis. Där kommer hon, tittar hon upp. Jaha. Är det läskigt när... Det är läskigt när Kia leker. Va? Hej, kom här. Hej. Ska vi zooma lite? Titt ut. Titt ut, fröken. Titt ut. Aha. Aha. Mhm. Mm. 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 Wow, hej! Oops. Ja, det är kul med presentationer. Ja, det är jättekul. Ja. Jag vet inte, Sessa, hon har hittat en liten godis som jag gav henne förut. Ja, det är bra. Så inte Kian tar den. Tja! Yay! Mhm. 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 Det skulle bli snurrigt att titta på den här filmen, men det är inte lätt att leka och filma samtidigt. Då måste jag stänga av.